Det här verket heter Jordstjärna. Ursprungsidén eller inspirationen kommer från just jordstjärnor som är en typ av röksvampar som växer i den svenska skogen. Och de är tyvärr rödlistade och utrotningshotade. Men de sitter sammanbundna under jord med mycel. Så att de poppar upp i skogen där man kan se dem och sen så har de som ett underjordiskt nätverk som binder dem samman allihopa. Och det har jag då sett som en typ av fysiskt släktband som finns mellan svampar. Jag jobbar med textil och rumsliga installationer. Jag brukar jobba med att väva in optisk fiber i textil så att jag skapar till att textiler som lyser så att jag kopplar det till lysdioder. Men just i det här projektet så jobbar jag utomhus som vi ser här. Och det är första gången som jag gör det. Så det är väldigt spännande och nytt och då har jag fått ta till andra tekniker och medel för att liksom jobba under de förutsättningarna. Min tanke är då att det här verket ska kunna leva i symbios med den miljön som vi befinner oss i. Det här släktbandet, då, det underjordiska släktbandet, ser jag också som en metafor till de familjekonstellationer som vi människor har. Att man kan se det här som modern och barnet som har de här osynliga men väldigt starka banden. Det här är skapat under, jag är gravid nu i den processen och är väldigt påverkad av det och det blir ju en del i vad jag skapar också.